då kan vi skiter i Ebba-gate nu. Ebba har semester. Vi kan inte göra någonting där. Vi ska prata om kollodial silver. Fredagsstämningen infinner sig omgående. Jag vill dock påpeka att det här ämnet är inte nytt. Det är ett avslöjande som har skett förut innan ITC har gjort det här. Men då från amerikanskt håll. Dock verkar det som att det har skett från svenskt håll också. Från amerikanskt håll gällde det mest malaria, tror jag. Där man försökte se på liknande grejer. Och HIV-smittade i Kenya fick svensk silvervatten. De dog. Ja. Det är också en titel, antar jag. Okej, så någonting man ska veta och som jag har liksom i som jag kan i förväg om de här grejerna. Så i Kenya och många av de här länderna, Kongo-Kinshasa och såna här grejer, då har det väldigt mycket olika projekt som lutar åt att hjälpa länderna med att stävja exempelvis HIV, malariautbrott och liknande grejer. De här organisationerna får oftast pengar från olika stater som Sverige och USA där de kan ansöka om de här bidragen då de får. Problemet är att i väldigt många fall, som exempelvis i USA, så handlar det om folk som är evangeliskt kristna som åker exempelvis till Uganda och får homosexualitet förbjudet och belagt med dödsstraff. Men det har också de fallen som handlar om samma evangeliska kristna som åker ner med alternativmedicin för att bota malaria och grejer och se till att folk dör i stora mängder. Och nu har det även uppdagats att det här har även hänt från svenskt folk, svenskt håll, och SIDA har betalat en del av själva insatsen. Vilket är ett problem. A socialist winehag. Så själva situationen i sig är inte helt okänd, den har vi sett förr. Men det är nog första gången jag ser att det sker från svenskt håll. Vanligast är amerikanska olika grifters som åker ner med deras jävla skitmediciner. Så jag tänkte att vi kollar lite på det här. Med hjälp av SIDA-finansierade scientologer har Anders Sultan, en välkänd profil inom alternativmedicin, skickat kollodialt silver till Kenya. Där har hans produkt använts i ett experiment på HIV-positiva kvinnor och deras barn. Enligt medarbetare på plats avled flera försökspersoner. ETC ställer lite relevanta frågor. Så här, hur kunde biståndsaktörer exportera låtsasmedicin? Hur hamnade Sultans silvervatten hos den desperata svårt sjuka människor? Dagens ETC söker svar på två kontinenter. Video här konfronterar silversultanen. Vi ska kolla på den. Jag tror att det här är en video som där de inte filmar en fitta rakt in. Så jag behöver inte riskera att banna sådär. Det är Emanuel Händal som fotograferar. Kristoffer Röslund Jonsson har skrivit text tillsammans med Carolina Lundin. Vi lär ge credit where credit is due här. Fredrik Stadier har också varit med på foto.
Han berättade att silvervattnet lanserades som något som kunde stärka HIV-positivas immunförsvar. Att innehållet i de bruna plastflaskorna som skeppats i Kenya från skånska Löddeköpinge sprängs stället till och med skulle vara effektivare än antivirala läkemedel, det som förr kallades för bromsmediciner. När människorna började med silver slutade de med sina antiviraler som hade väldigt starka biverkningar. Silver däremot var problemfritt, men när silveret tog slut så ville de inte gå tillbaka till antiviralerna. Det här är helt förståeligt. James Vaur Dian konstaterar krasst av vad som hände med kvinnorna och barnen efter. De dog. Dagens ITC har rest till Kisumu, som är Kenias tredje största stad. Här lever drygt en femtedel av invånarna med HIV. Ett ruffigt gat här utanför centret ligger det som en gång var Kisumu Youth Olympic Center, QOC. Sloganen pryder den solblekta skylten A Chance in Life. Grundaren James Vaur Dianga, som bott 16 år i Sverige, låser upp stålgrinen och välkomnar dagens ITC in på kontoret. Det var från den här lokalen som dunkar med svensk silvervatten delades ut till försökspersonerna. Till sin hjälp hade James Deangs scientologen Monica Wennerberg, grundare av den svenska systerorganisationen Föreningen Afrikas barn. Ja. Totalt har föreningen tagit emot 5,7 miljoner kronor i SIDA-stöd mellan åren 2006 och 2020. Bland annat för att sprida information om HIV och AIDS. Skattepengarna har också gått till att med scientologikyrkans material utbilda kenyanska ungdomar om mänskliga rättigheter och drogers faror. Och att psykisk ohälsa inte finns. På James Vaur Diangas kontor får vi bläddra igenom de vältummade pamfletterna. Han säger att scientologi inte tagit en större plats i QCs arbete med gatubarnen så, och Silver tog om det dit. Det var när Monica Wennerberg skulle hjälpa Anders Sultan. Mer vill James Vaur Dianga inte berätta. Över sms kommer han senare att avfärda hela historien som nonsens. Okej. Okay. Dagens ITC anlitar därför en lokal reporter som intervjuar två före detta QC-anställda. De minns att ett experiment med kolloidalt silver som utfördes för nära 20 år sedan och att det resulterade i dödsfall. En säger sig till och med känna till en av de drabbade kvinnors adress, men det QC:s ansvariga för att höra talas om granskningen ändrar källorna plötsligt sina historier. Ja, det brukar vara så här. Okej, okay, så ett problem med sådana här projekt som jag tänker direkt och som alltid varit ett problem, det är hur många händer som är inblandade i det. Och att man typ släpper kontrollen efter ett tag. Det beror på hur många led ner det går. Men där det finns pengar hittar du grifters. Där det, liksom, du kommer hitta den här typen av grifters. På pappret är föreningen Afrikas barn en religiös och politiskt obunden organisation. Föreningen har ett 90-konto och har sedan starten samlat in pengar till projektet för gatubarn i Kenya och Tanzania från lokaler i Göteborg. Därifrån skickas lådor med kolloidalt silver till Kenya på 2000-talet. Under en period var föreningen också listade som återförsäljare på tillverkaren Ion Silvers hemsida. Okay. Jag vet att kolloidalt silver är fruktansvärt bra. Jag tror givetvis att det hjälper mot HIV också. Vi har ju skickat det till James, men han har använt det som han har velat, sig medgrundaren Kenneth. Okej. Okay. Ja. Föreningens ordförande Monica Wennerberg medger att hon skickar ner lådor med silvervatten. För att det var så mycket magsjukdomar, sår och elände. Men något projekt mot HIV har vi aldrig varit involverade i. Silvret användes för att tvätta sår. Fruktansvärt bra för hans plånbok. Ja, det är verkningslöst.
Ser ut ungefär som jag tänker mig. Flera källor i Kenya, inklusive Jens Wardianga, vittnar om ett experiment där försökspersonen slutade med bromsmediciner och började dricka silver istället. Flera säger att människor dog som ett resultat. Det har jag aldrig hört talas om. Jag har aldrig medverkat till något sådant. Men jag vet att Anders Sultan hade något. De gjorde något pilotprojekt, säger Monica Wennerberg. Okej. Första röda flaggan här, skulle jag säga, det är att din kompis är nere i Kenya och har ett pilotprojekt. När ni har ett ganska tydligt mål. Vad är det för jävla grej? Silversultanen först i Sverige. Anders Sultan är ett känt namn inom alternativ medicin i Sverige. Han grundade och drev i många år en silvergrupp som hade runt 60 000 medlemmar innan den stängdes ner av Facebook som i ett led av plattformens arbete mot disinformation. Ja, okej. Okay. Okay. Fruktansvärt. Fruktansvärt givmild kommentar. Genom sitt bolag Ion Silver AB blev han vid millennieskiftet först i landet med att tillverka och sälja kollodialt silver. Han har idag flertal inhemska konkurrenter men är enligt egen uttag och fortfarande marknadsledande i Norden. Ja, klart han är. Jävla scammer. Anders Sultan har öppet hävdat att åtskilliga livshotande tillstånd kan avhjälpas med hjälp av produkten han döpt till Ionisil. Bland dem cystisk fibros, multipel skleros, malaria, ebola, ja där kom malaria igen, ebola, syfilis och cancer. Och HIV/AIDS. Att skicka ner utrustning för produktion av kollodialt silver till att hjälpa människor i tredje världen vore ett av de absolut bästa sätten att hjälpa, få dem ordning på sin livssituation. Kolla här. Hör du, ditt rasistiska lilla svin. Ditt giriga lilla rasistiska äckel. Skrev Anders Sultan 2003 i ett manifest om produkten i tidningen 2000-talets vetenskap, en publikation med fokus på det som i allmänhet kallas för alternativmedicin och konspirationsteorier. Ja, sprinklar, saltar de som singlar också, vi är, folk är rätt saltig. Men att dricka det spetsade vattnet, för det är bara vatten med silverpartiklar i, har inga bevisade hälsoeffekter. Sedan ett beslut av Livsmedelsverket får det sedan 2010 inte säljas som kosttillskott utan som vattenreningsprodukt. Ändå säljer Ion Silver runt 150 000 liter kollodialt silver per år. Enligt uppgift, jag ska börja med kollodialt bly. Jag tänkte att jag köper in bly, sprinklar ut det lite och sen säljer det. Raseriutbrotten du får och det tok aggressiva diarén du får, det är för att dina demoner tar sig ur. Så egentligen, så när du tar det kollodiala blyet, det är inte en effekt av det kollodiala blyet i sig, utan det är att det driver ut dina demoner. Kollodialt asbest. För asbest fungerar så jävla dåligt när det är blött dock. Men ja. Liksom effektmässigt. Äggrondattack. Ja, men nu snackar vi om min produkt som är kollodialt bly. Jag tycker den är mycket bättre. Den funkar mot ADHD. Du måste bara rida ut de här aggressiva utloppen dina barn kommer få för att deras hjärnas förmåga att fungera kraftigt försämras. Det finns kollodialt guld.
Så kolonialt kattguld. Den där sekten jag hittade, de kör ju kolonialt silver och guld för att hylla månen och solen. Kolonialt litium. bla bla bla. Literpriset i hälsobutikerna ligger på, på runt 150 kronor. Försäljningen rusade i pandemin och under rekordåret 2020 omsatte bolaget över 30 miljoner kronor som han har stulit från det svenska folket. Nej, just det, det hade ju han som drack så mycket silver att han blev blå. Jag tror det blir blå fortare om du dricker mitt bly. En matsked om dagen i 18 månader. Förvaltningsrätten i Uppsala har i en dom 2021 slagit fast att tidskriften 2000-talets vetenskap där Anders Hultmans manifest publicerades i princip ska ses som en förlängd reklamarm för Iron Silver. I tidningens andra nummer från 2006 beskrivs hur vanligt Kenya-experimentet gick till att Anders Hultman, Sultan under 2005 och 2006 bedrivit en svensk finansierad pilotprojekt kring behandlingen av HIV-AIDS med kolodialt silver. Han är ett monster. Om jag är snorig så är det pollen. Ett 30-tal kvinnor och deras barn har fått tillgång till kolloidalt silver att dricka. Den administrerade mängden har varit en halv tesked per dag första veckan med en upptrappning till matsked per dag efter ett par veckor. Efter några månader kunde man konstatera att alla symptom var borta och kvinnorna kände sig friska och starka. När man då testade fyra kvinnor var två stycken plötsligt HIV-negativa. Ja, vi ska visa blomman ju. You fucked up, dude. You fucked up. Han behöver inte ens sminka sig för att vara en sån här staty uppträdare på stan. Iron Silvers högkvarter med fyra anställda ligger i ett industriområde i Löddeköping. Spräng skiten, sa jag. Spräng Löddeköpinge. Utanför Lund. 10 minuter därifrån ligger bolagsägarens hus på gränsen till ett lummigt strövområde. I det fridfulla villakvarteret har Anders Sultan och sambon, som också sitter i styrelsen för Iron Silver, bott i decennier. Mot garageväggen står en samling bruna plastflaskor med hans produkt. De har stått där i 3 år för att testas för väder, vind och sol. Om silver fortfarande funkar efter så lång tid ute? Ja, effekten har inte avtagit alls. Okej. Okay. Okej. Okay. Över telefonen har Anders Hultman meddelat att han inte tänker ge en intervju. Han säger sig vara belagd med munkavle av Läkemedelsverket. Och får inte yppa varken bu eller bä om kolloidalt silver. Käften, du får du visst. När dagens CDC är överraskad genom att ringa på dörren är misstänksam. Är ert syfte något positivt för mänskligheten eller är syftet att dra ner silvret i avgrunden? Sultan Mikael Sassi. Har vi någonting på honom? Ja! Jag älskar när jag får se Röstlund vara dryg mot folk. Okej. Okay? Okej, okay, nu tar vi på oss storhjärnan. Alla tar på sig storhjärnan. Koppla bort er dåliga hjärna. Så tar vi alla storhjärnan. Och så kollar vi på det här. So once they started with iron silver, they leave ARV. Now when iron silver gets finished and they cannot get it, then they be afraid to go back to ARV. They die.
Ja, det är naturligtvis inte roligt att höra det, men samtidigt så kan man ju ifrågasätta också hur många som dör av bromsmediciner och vanlig HIV. What? Kolloidalt silver hade kunnat bromsa HIV-epidemin. Det hävdar svensken Anders Sultan som tjänat stora pengar på att sälja silvervatten med falska hälsolöften. Den här mannen som vi söker har ju genomfört experiment nere i Kenya på kvinnor och barn som har HIV-positiva. Och han har skrivit om det, skrutit om det, blivit reda på vad som hände. Jag intresserar mig lite för kolloidalt silver och jag skulle väldigt gärna vilja träffa dig och prata lite om det. Du kanske vet så är belagd med munkavle. Det är Läkemedelsverket belagd med munkavle. Efter ett förbud från Läkemedelsverket får silvervattnet inte marknadsföras som medicin. Men Anders Sultan har tidigare pratat fritt om sin produkt. Han har till och med hävdat att den rår på HIV och AIDS. Här i Kisumu, Kenya, lever var femte person med HIV. Och det var hit Anders Sultan började skicka dunkar med silvervatten 2005. You know, I recognize this man? James? Vi letar efter James Waware Dianga, vars organisation delade ut silvervattnet. Hello. We were looking for Kisumu Youth Olympic Center. Kisumu what? Kisumu Youth Olympic Center. Dunkarna skickades ner till Kenya med hjälp av den svenska systerorganisationen Föreningen Afrikas barn. Vi har ju skickat till Kenya, till James. De hade blödande sår och allt möjligt som sa, men det här kan man tvätta såren med. Jag vet ju att bra grunder, tack. Kolloidalsilver är, det är därför jag tar upp det. Bra. Jag agiterar. Ja. Och jag tror ju givetvis att det är gentemot HIV också. Nej, vi har aldrig varit involverade. Men jag vet han som vi köpte silver av. Mm. Han hade något pilotprojekt. Okej, Anders Sultan menar du? Ja. En detaljerad beskrivning av experimentet finns publicerad i 2000-talets Vetenskap. Det är en konspiratorisk tidning som länge har skrivit okritiska artiklar om Sultans silverprodukter. Ett 30-tal HIV-positiva kvinnor och deras barn fick en sked silvervatten varje dag under 18 månader. Tidningen påstod till och med att flera kvinnor blev botade. Kan det stämma? Absolut inte. Helt omöjligt. Du tror att det här är ren lögn då? Ja. Till slut hittar vi James Waware Dianga. And those who have got HIV, when they are using ARV and they start with the iron silver, then they drop ARV because ARV, I understand, has got very strong by effects. Yeah. When you take it, it's really, you know, affects your body. But iron silver is just smooth. So once they started with iron silver, they leave ARV. Now, when iron silver gets finished and they cannot get it, then they are afraid to go back to ARV. They die. Men, mer än så die. Vill inte James säga. They men die. Flera andra källor i Kenya berättar att försökspersoner dog. Vi befinner oss i skånska Löddeköpingen på jakt efter sprängskiten och mannen bakom Ion Silver, Anders Sultan. Han verkar inte vara på jobbet, så att vi kollar om vi kan hitta honom någon annanstans. Det är väl klart han inte är där och jobbar. Varför skulle han jobba som alla andra jävla plebejer för? Han säljer silver. Hej, Carolina Lundin heter jag. Jag ringde dig i förrgår. Uh-huh. Dagens ETC, journalist. Men det här är lite så här hip som happ ju. Du kommer hit och ringer på och vill ställa lite frågor och fråga om någonting som är 18 år gammalt. Jag kommer knappt ihåg vad det handlar om längre. Vänta, folk dog? Kolla här. Nej. Hon är journalist. Journalister gör sånt här. De har gjort så hela tiden. Det är vad de gör. Ibland kommer de hem till dig för att du inte är på jobbet där du kanske borde vara. Och frågar dig saker. Men 18 år är ingen ursäkt för att inte komma ihåg att folk dog av ditt experiment. Fuck, folk kommer ihåg sina fyllor efter 18 år. Att du är medveten om att det kolloidala silvret är ett hot mot läkemedelsföretagen. Och sen så har du under hösten 2005 och våren 2006 ett svenskfinansierat pilotprojekt kring behandling av HIV och AIDS med kolloidalt silver.
Och ett 30-tal kvinnor och deras barn har fått tillgång till det här silvret. Och sen så för att få fullt resultat så skulle jag skulle kunna köra den här grejen man gör i true crime, de här som alltså, kollar på förhör här. Det här kallas liksom attacktekniken. Hon sitter bredbent liksom framåtlutad, stänger in honom lite och han har dragit ihop sig. Det pågår i 18 månader. Menar du att det här inte är sant då eller? Nej, det är klart att det var sant på den tiden, men... Varför du säger det var sant på den tiden? Är det inte sant längre? Yay, Röslund! Ja, det var väl en tid där vi hjälpte till och delade ut det här till behövande människor. Att det här skulle vara något projekt där vi har hållit i någonting och dokumenterat eller någonting, det stämmer bara inte. Utan det här... Nej, det stämmer nog att ni inte har dokumenterat. Här, vi har delat ut det gratis. Nu kommer Kristoffer Röslund och reporter köra de här. De kommer köra alternative solution theory teknik där de försöker spela ner det så att han erkänner mer än vad han behöver och därför börjar man närma sig ett erkännande. Så vill ni använda det, varsågoda. Och vi har fått vissa återrapporter om att det var ju väldigt effektivt för vissa. Huvudskälet till att jag är här, du har ju frågat, och det var ju att i Kisumu så berättade James Bore för mig, som jag träffade tillsammans med ett par andra. Så James sa han, känner igen, ja. Ja, precis. Men han sa att de som tog del av det här projektet, att det var några som efter projektet, de ville inte gå tillbaka till sina bromsmediciner och några dog. Ja, det känner jag inte igen. Okej. Okay. Vad tänker du om det då? Ja, det är naturligtvis inte roligt att höra det, men samtidigt så kan man ju fråga sätter också hur många som dör av bromsmediciner och vanlig HIV. What? Idag kan man ju i princip bli fri från symptom och... Och det är jättebra ju, det har ju hänt väldigt mycket på de här 15 åren. Men de här antivirala medicinerna som fanns i Kenya då, är de lika effektiva då som de är nu? Ja, skillnaden var att man kanske behövde ta flera tabletter per dag. Nu för de flesta räcker det med en tablett om dagen. Men effekten var otroligt bra och redan då såg man jättestor effekt på risken för att bli sjuk eller dö. Och att en HIV-positiv mamma skulle kunna smitta sitt barn minskade dramatiskt med de mediciner som fanns redan 2005. Ja, för alltså, vi ska komma ihåg det här, och det här är viktigt för alla här att komma ihåg. Som är, kanske är lite yngre. Jag vet att jag har en väldigt hög medelålder i chatten ibland. Men det är liksom så här. AIDS-epidemin var som värst under mitten av 80-talet i början av 90-talet. Och senare gick forskningen igång på högvarv. Bromsmediciner fanns ganska tidigt. Vilket givetvis utvecklades under det. Så 2005... Då har säkert de här medicinerna från sin grund utvecklats i ungefär 10 år ytterligare från det att man tog fram dem. Så det är inga dåliga mediciner de hade där nere då. Det är kanske det mest sjuka i det här. Hade det här varit i början, eller i slutet av 80-talet, då hade jag haft lite mer så här, kan köpa att det här händer. Förstår du vad jag menar? Men jag kan inte köpa att det hände 2005. Carolina Lundin och Kristoffer Röstlund är grymma i alla fall. Men det där säger väl mer eller mindre allting om det här, tycker jag. Väldigt bra reportage. Men som du säger, Gronda, folk dog och du kan inte komma in. Vilket jävla bullshit. Det är bara bullshit. Det är klart han vet om det här. Ska vi se, jag ska göra en grej. Vänta. Bom, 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 bom. Mm.
Liminal, ja, för att SIDA, nu var det så här att SIDA stödde ett annat projekt som den här föreningen Afrikas barn var en del av. Och på den vägen blir det att SIDA också stödde att Afrikas barn köpte in det här silvret. Så SIDA har inte varit direkt involverade i att köpa in något kolonialt silver. Det är en ganska viktig detalj. Nej, så SIDA var inte en del av att det är klart vi testar kolonialt silver. Utan de finansierade själva HIV-projektet där nere. Men de var inte med på att byta ut antiviraler mot kolonialt silver. Så på sätt och vis, visst, de borde ha fler kontrollorgan, tycker jag. Men de är inte direkt skyldiga här. Lite sådan var jag när jag åt benzo som godis. Man blir sådana av benzo, ja. Jag tänker att vi kör en till nyhetsartikel. För det har hänt lite på nazifronten när det kommer till saker som Dumpen gillar att gräva i. Och så kommer vi köra lite grisnytt. Ja, man kan typ säga det, ja. Sen tror jag att det här är inte riktigt utgrävt än. Jag är rätt säker på att han James där nere i Kenya är en del av själva korruptionen. Så vad de rapporterar tillbaka till SIDA är ju någonting vi inte vet nu. Vi har inte de papprarna. Jag tror inte att de rapporterade in att de köpte kolonialt silver från Sverige och skickade ner. Jag är rätt säker på att det inte står med dig. Så vi får... Om de gräver vidare på det här så märker vi nog hur det är ställt. I vilket fall så SIDA har absolut...